Ja, på söndag är det en speciell dag. Ja, varför är söndag en speciell dag? Någon som vet? Det är val. Det är val på söndag. Så, vi som bor i Sverige bor ju i en demokrati. Vi har ett demokratiskt land. Det betyder att vi får bestämma politiken. Vi får bestämma vad som ska hända med Sverige. Ja, vart fjärde år får vi vara med och bestämma. Och det får vi göra på söndag. Därför att på söndag är det val. Söndag den 11 september 2022. Då är det val. Och då säger man att man röstar. På söndag får vi rösta. Det är val. Vi får rösta. Yes. Att rösta. Vi ska rösta på söndag. Men det finns ju några regler om vem som får rösta i Sverige. Vem får rösta? Ja, först och främst måste man vara 18 år. Man måste vara 18 år. Så är det. Men sen finns det lite olika regler. Pratar vi om valet till riksdag? Valet till riksdag, alltså parlamentet, riksdagen i Stockholm. Då måste man vara svensk medborgare. Man måste vara svensk medborgare. Man måste ha, ja, svenskt pass. Då är man svensk medborgare. Då får man rösta i riksdagen. Men det finns två val till. Därför att vi gör egentligen tre val. Det är riksdag, men det är också region, det som förut kallades landsting, och det är kommun. Så det är riksdag, region, kommun. Och riksdag är ju, ja, parlamentet i Stockholm. Och kommunen är ju, ja, oftast staden där ni bor. Det är kommun. Men vad är region? Ja, ett större område. Det finns regioner. Där, till dem röstar vi också. Och kommun och region kan man få rösta i även om man inte är svensk medborgare. Så, för att rösta i kommunval och regionval. Och det är samtidigt, det är också på söndag. Det är också på söndag, så det är samtidigt, samma tid. Det kan du göra om du är EU-medborgare. Det kan du göra, så om du kommer från ett EU-land. Och där räknas också Island och Norge. Kommer man från Island och Norge så får man rösta. Men då måste vi tänka, ja, EU-medborgare, jo, man måste bo i Sverige. Alltså, man måste vara folkbokförd. Alltså, man måste vara registrerad hos Skatteverket, att man bor i Sverige. Då får man rösta i kommun och region om man kommer från ett EU-land eller Island och Norge. Men
Ursäkta. Men man får också rösta om man kommer från ett annat land. Men då måste man ha varit folkbokförd i 3 år. Alltså har man bott i Sverige med uppehållstillstånd i 3 år. 3 år. Då får man rösta i kommunval och regionsval. Men inte riksdag. Riksdag är svensk medborgare. Och om man har rösträtt, alltså man får rösta, då får man ett kort, ett brev hem. Och det ska ni ha fått. Om ni har rösträtt, då har ni fått ett brev. Ett brev från Valmyndigheten. Och det här brevet ska ni ha fått 24 augusti. Så har ni fått ett brev, då får ni rösta. Och det här brevet är då ett röstkort. Och där står det var och när ni ska rösta. Och var är ju då, det kallas en vallokal. Det kan vara ett bibliotek, det kan vara på ett medborgarhus, det kan vara på en skola, det kan vara i en affär. Men det finns olika platser där man kan gå och rösta. Och i röstkortet så står det vars du ska gå. Vart ska du gå? Sen finns det också ditt nummer i röstlängden. Därför att alla som får rösta har ett speciellt nummer. Mm. Och när ni ska rösta, ja, då måste ni ta med ID-kort. ID-kort måste man ha, eller körkort till exempel. Mm. Så, vi ska rösta. Det är söndag, 11 september, och nu ska vi rösta. Så vi tittar på röstkortet och ser att jag ska gå till biblioteket i min stad. Där ska jag rösta, till exempel. Så, jag går till biblioteket och jag har mitt ID-kort. På biblioteket, då finns det finns ofta lådor med många små kort. Många kort. Och de här korten, de har 3 olika färger. Det finns vita kort, blå kort och gula kort. Och på de här kortet står det namnet på olika partier. Ja, vi har ju olika partier. Socialdemokrater, Moderater, Vänsterpartiet, Liberalerna, Centerpartiet, Sverigedemokraterna, Miljöpartiet. Ja, det är Kristdemokraterna. Just det. Det är våra partier. Och det finns också fler partier. Och på de här korten så står namnet på olika partier. Och då kan man gå och så väljer man kort. Man kan ta kort från flera olika partier om man vill. Och på de här korten, ja, det står namnet på partiet. Nu är det här SFI-partiet. Och det brukar vara namn som man kan kryssa. Om man vill välja en speciell person så kan man sätta ett kryss. Så till exempel, jag ska rösta på SFI-partiet. Och ja, här finns bara Peter. Du kan bara rösta på mig, tyvärr. Och då sätter jag ett kryss på det namn som jag tycker att ja, den här personen ska vara i riksdagen. Men om man inte vet
Så man behöver inte kryssa namn. Det räcker bara med att ta kort. Så, man tar kort från många olika partier. Och då ska man också ha fått 3 kuvert. Man får också 3 kuvert. Så man har sina kort, sina valsedlar. Man har sina kuvert. Och sen går man bakom en sån här skärm, ett röstbås. Och där kan man stå och fundera. Vilket parti ska jag rösta på? Ja, jag tar SFI-partiet. Man kan rösta olika i riksdag och i kommun och region. Det behöver inte vara samma parti i alla. Det kan vara ett parti i riksdag, ett annat i kommun, ett tredje i region. Så är det. Men när jag står här, då väljer jag vilka partier. Så då tar jag deras röstkort, stoppar i kuvertet och stänger kuvertet. Ja, och det ska vara ett kort i varje kuvert. Och ja, en färg i varje kuvert. Så ett vitt kort, ett blått kort och ett gult kort. Det vita är för kommun, de blå är för region och de gula är för riksdag. Så det är 3 kuvert och 3 kort. Och så stoppar man och stänger. Sen går man till, ja, det heter valförrättaren. Och lämnar korten. De kontrollerar ID-kort och att du får rösta. Och sen stoppar man i kuverten. Man stoppar kuverten i en valurna. Och då har man röstat. Då har man gjort sin demokratiska plikt. Men vad är det man röstar för? Vad är det man röstar? Ja, vi, alltså folket. Vi röstar på olika partier. Ja, socialdemokrater eller moderater eller SFI-partiet. Men vi röstar på partier som ska sitta i riksdagen, i parlamentet. Och de, riksdagen, partierna här bestämmer vem som ska bli statsminister. Och statsministern bestämmer, ja, vilka som ska vara i regering, vilka människor som ska vara regeringen. Finansminister och utrikesminister och kulturminister och försvarsminister. De människorna, det är regeringen tillsammans med statsministern. Men det är ju så här att det är riksdagen som bestämmer. Det är riksdagen som bestämmer i Sverige. De bestämmer vad regeringen ska göra. Det är riksdagen. Så, då kan man alltså säga att, ja, det är ju förstås riksdagen som väljer statsminister. Så oftast så, ja, de här jobbar ju tillsammans förstås. Riksdag, statsminister, regering. Och det är det vi röstar för. Och sen hoppas vi att de gör ett bra jobb så att vi har, ja, att vi har ett bra land helt enkelt. Så. Jag hoppas att ni går och röstar på söndag om ni har rösträtt, det vill säga. Annars hoppas jag att ni har lärt er någonting nytt. Kanske. Jag tackar för mig och vi ses.